Vad säger nu? Vilken tårta vill du? Man måste ju blåsa ut ljuset. Hurra! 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 Thank you.
festis eller dricka. Titta Max, har du sett din granatårta? Finns. Kan du bara festis? Jag kan inte ta. Det är gröna ninjan. Han är svarta. Ska vi ta här då? Vill du ha, eller vill du ha både gul och grön? Kan du öppna själv? Ska jag hjälpa dig? Med tänderna? Ja, det kanske går. Det gick. Nej, jag förlåt. Är det någon här som vill ha tårta? Ja, det får. Jag vill störa om man inte vill ha tårta. Vilken fin mössa du har. Är det en pockhatt? Är det, vad för nå? Ja. Låter nästan som disco. Oj! Ja, hoppa då.